Ja. Hej. Jag tänkte så här den här gången att eller ja, jag gjorde en låtlista åt mina äldre elever. En låtlista som kan vara bra att ha med sig på spelmanstället. Man kan ha en liten lapp i fickan. Men de här 16 låtarna, de kan jag. Nu gäller det bara att få de andra spelmännen att vilja spela de låtarna. Så jag kan vara med. Så. Och då upptäckte jag att på den där listan så var det några som inte var med på det här. Bland annat den här låten då som jag ska spela nu. Som heter Emma Valsen och kommer från Finland. Och den går i A-moll. Ren A-moll. Och det ska jag förklara sen. Den går ungefär så här. Skulle titta lite på det här med skalor. Det här är alltså en ren A-mollskala. Och då vill jag visa på pianot. Då tänker jag flytta den här. Så. Nu. Vad är det för skugga där? Så. Där någonstans. Ja, nu syns min hand. En C-dur-skala, det är ju när man spelar pianotangenterna från C till C. Och hur hittar man då C? Man kan utgå från D, som alltid ligger mellan två svarta. Det är ju 3, 2, 3, 2 och så vidare. D, och så kan man gå baklänges i alfabetet. D, C, B, A. Alltså ligger C där och A där. Så att en C-durskala, den får man om man spelar från ett C till nästa C. Och det går lika bra åt andra hållet förstås. Så. Och då ser vi att där finns det ingen svart. Och där finns det inte heller någon svart. Och det är mellan första, andra, tredje och fjärde tonen i skalan. 5, 6, 7 och sista. Så fungerar en durskala. Pianot är byggt så att det blir en C-durskala om man spelar från C till C. Och sen då, den A-mollskalan, den ligger tre steg ner. Och så är det samma toner fast från A till A. Och så där är det med alla durskalor.
Varje durskala har sin mollsläkting. Parallelltonart kallas det. Så C-dur. Tre steg ner så har vi parallelltonarten A-moll. Så, nu ska vi göra det där på fiol. Då flyttar vi tillbaks. Ska vi se. Om det här fungerar någorlunda så ska den stå ungefär så där. Så. Då ska vi se. Hur det här blir på fiol. Halvt tonsteg på fiol. Det är när fingrarna nästan inte får plats bredvid varandra. Och det kan hamna där. Det kan hamna där och det kan hamna där. Och om det inte finns något halvt tonsteg så blir det så där. Så ser du skalan. Startar vi då på tonen C på G-strängen. Och den ligger ju på tredje fingret. G, A, B, C. Så ser du skalan på fiol. C, D, E, F, D, O, B, C. Och då tittar vi på de halva tonstegen här på plats. Första tonen, andra tonen, tredje tonen och fjärde tonen. Tredje och fjärde tonen tätt ihop med de fingrarna. Femte tonen, sjätte tonen, sjunde tonen. Och sista. Tätt ihop mellan fingrarna. Sen kan vi ju gå från det C. C. D. E. F. G. A. B. Och C. Första tonen i skalan, det där C-et, lågt andra finger på A-strängen. C, D, nej, första tonen, andra tonen, tredje tonen, fjärde tonen. Då får vi ett halvt tonsteg genom att flytta ner pekfingret. Alltså lågt pekfinger. Så här ska man, det här är ingen bra fiolteknik, men så. Dra tillbaks pekfingret. Första tonen, andra tonen, tredje tonen, fjärde tonen, femte tonen, sjätte tonen, sjunde tonen och sista. Då får vi ett halvt tonsteg genom att flytta lillfingret bara en liten bit. Det där är lite överkurs, för C-dur-skalan är inte en av de lättaste på fiol. Men, nu ska vi lista ut A-mollskalan. Den rena A-mollskalan, den som är samma toner som C-dur-skalan, fast från A till A. Där har vi C. Där är C-dur-skalan. Och så ska vi gå tre steg ner. C, B, A. Där har vi A. Och så spelar vi samma toner som i C-dur-skalan, men från A till A. A, B, C, D, E, F, G. B, C, D, E, F, G, A. Du har ett B där också, men det vi struntar vi nu. Nu vänder vi tillbaks. A, G, F, E, D, C, B, A.
här har vi den rena A-mollskalan. Den kallas för ren. Den som är, har samma toner som durskalan. Och den är lika med alla durskalor. Alla durskalor har sin mollsläkting som innehåller samma toner. Bara att man spelar alltså G-dur från G till G. E-moll från E till E. Och så är det lika med alla durskalor. Men nu ska vi ta den här låten. Jag spelar den i A-moll och det är för att den börjar så här. A, C, E. Och den går aldrig lägre än till A. Och då kan man spela melodin både här eller här. A, C, E. Ljust. Och A, C, E. Mörkt. Så kan man lägga en stämma i mitten där sen också. Men det är överkurs och det tar vi sen. Jag spelar låten en gång. Så tar vi det sakta sen. Kryddor, det som man lagar mat. Och gör man för mycket drillar, då är det som att hälla i hela saltkornet. Och jag gör gärna för mycket drillar. Jag tycker det är roligt. Men nu tar vi den sakta. Och jag säger tonarna. A, C, E. C, A. A, C, E. C, A. A, C, B. B, C, D. C, D. A. B, C, D, E. A, C, E. C, A. A, C, E. C, A. A, C, B. B, C, D. C, B, A. C, E. Och ljusa A. A på E-strängen alltså. G, F, E. B, C, B. B, C, D. C, B. C, D, E, A, G, F, E, D, C, B, B, C, D, C, B, A. Där har du de två delarna i den låten. Sen kan vi titta på stråkföringen. Jag drar fram och tillbaks mest hela tiden, men på några ställen här är det, i början är det fram och tillbaks. Mm.
jag vill komma på uppstråk där. För sen börjar det liksom om. A, C. Saltgavet. För mycket drillar. Bara för att... Jag vet inte. Som lärt oss C-dur-skalan med halvt tonsteg mellan tredje, fjärde och sjunde och sista, eller sjunde och första, eller sjunde och åttonde, vad man vill kalla det. Tredje, fjärde, sjunde och sista. Och
A-mollskalan som ligger tre toner, tre skaltoner ner. Tre steg ner. Så. Vad bra. Vi ses när det råkas.